inte det. Bra Då är det test. sådär så spelar det ingen roll hur smalt det är. Oops. Den är bra. Måste jag ha. Ska du zooma in nu? Flufsigt. Filmar du eller tar du bild? Jag filmar. Mhm. Men jag väljer Ska du ut. säga då? Ja. Hej då! Oj. Har du luktat? Du också. Det gäller dig med. Det gäller dig med, precis. Försvinn från 10. Så. Så jobbar han fram på det. Vad är det som luktar? Bajs. Se. Jobbar han fram på det va? Ja. Ska vi slå? Ja, är det klart att slå nu? Ja, vackert. Jävla snack. Bra drive. Smäll. Mot den där bunken va? Japp. Skog där borta. Quack, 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 quack. Jag vet inte vad jag ska göra med en burk. Här får vi inte fågelliknande idag så vet jag inte. Ja, precis. Fan, nu. 6. Nej, det är allt. Ja, på näsan. Nej, det var det.
är bra. Inget fel på den där. En banan, det är inget tryck i det. En klackträff. Käkar du gött? Ja, men det var för länge sedan. Ja, när du är liten. Det var för länge. Oj, lite högre va? Brasil. Nu är du med på film, Hasse, så gör något bra. Äntligen. Äntligen, det här väntar på. Sporrad. Moment of truth. Showtime. Oj, vilken bra bollträff. Är det så? Nästan ramlar redan när jag ska pigga upp. Kör den där allergiska bollen. Ja, nu är vi av Nöban. Jag kollar in i solen, jag är helt bländad. Så ska man göra. 2 varv. Ja, när vi har gjort det här så har vi halva kvar, 36 hål. Så, Okej, nu kanonstart. Shotgun. kör vi. Kanonstart. Nu jäklar. Nej, den är bra. Den här går ju alltid sen lite fel. Ja, men du duffar den där ganska friskt. Det är ingen fara, du når över på andra. Ska du slå en till? Hur såg det ut för? Jaha. Jag behöver säga Duffa, men måste duffa den nästan efter träffa bollen. Jag tror du kallar man den med. Nej, det var Nej, tveksamt. den kan Jaha, vi hitta, okej. men den är så. Hur såg det ut? slog sig ner hos bofinkarna. Gjorde du det va? Bra. Ja, den där hittade jag. Där får man ta av. Bra slag. Men. Klev fram och bara slog till den. Ja, bra. Snyggt.